Veo dónde está más. Exacto, queda un poco de säsongens premiärtur på banan gick över förväntan. Och med över förväntan menar jag att allting stannade kvar på bilen. Så det enda riktiga problemet vi hade egentligen var att färgarna tar i skärmarna. Och sen nu när vi sköt ut hjulet lite grann och gav den mer camber så den automatiskt blir lite lägre samtidigt. Och så slängt på lite extra styrvinkel på det och då hade vi det lilla spelrummet vi hade förra säsongen. Det är numera helt borta. Så vi drog ju på oss lite krigsskador. Jag tror vi böjde ut den här kanten typ 3 gånger eller någonting. Så jag tänkte att vi ordnar det lite snabbt så vi inte skär sönder. Ska vi börja skära in i sidan av däcken lite grann överallt här. Så jag tänkte det är bäst vi ordnar det innan vi åker ut nästa gång. Så jag tror det vi gör är att höja lite grann fram. Och sen då ska vi massera lite grann här på insidan. Men ni ska få se vad problemet är där inne. Men ja, inte så avancerat. Så vi tar en titt på den här sidan. Den här sidan som är värst för den pekar ut i de flesta kurvorna. Kolla kanten på djurhuset. Den är typ... Ja, kan ha 3-4 cm tjock. Bara för att de ska ha någonstans att bulta skärmen. Och även här, den är som smalast. Alltså det här är ju fortfarande... Alltså det här är dubbelplåt liksom. Dubbelplåt hela vägen, sen blir den ännu bredare. Där fästena kommer. Och sen är djurhuset platt. Här är lite böjning och sen är här är helt platt. Och det här är bara insidan. Alltså typ kapar här och kommer in i motrummet. Så att, men i alla fall. Så med det här då tror jag vi ska göra är. För det är bara ett problem här allra längst upp. Så jag tror vi ska sätta kapen i den här biten här. Och sen bara banka upp den här skärmen. Och göra som typ en vanlig skärmkant så att säga. Jag vet inte vad det är som är från förra säsongen. Men det är liksom ta i där. Ta i där. Ta i där. Nu vet jag att sen vi gav en mer styrvinkel. Då tar ni länkarmen också. Och det är typ nästan per design. För jag kan spacera ut det här för den tar bara i lite. Men jag vill inte spacera ut den förra gången vi var ut. För då hade det här problemet varit ännu större. Så att... Så vi ska höja en typ 1-2 cm eller något sånt där. Och sen ska vi övertala den här kanten här på båda sidor. Sen borde vi vara safe även när vi får några spacers på så vi kan komma förbi det här. Den där kanten, den är ordentligt masserad nu. Det ska jag göra klart för. Ta den här i, då tar jag med mig hela skärmen bort sen. Och sen höjde jag, i slutändan höjde jag en centimeter. Så att nu, om du hoppar på skärmen, då vågar jag ha handen här faktiskt. Ja, det är precis annudda handen, så jag har en hand emellan. Just nu i alla fall, och sen när man kommer sidledes i 90 genom ett grupp, förmodligen lite mindre, men... Det blir perfekt för att slita sönder skärmen. Ja, jo. Och sen så snittar vi den och sen bygger vi E30 breddning på den. Det ska vara jävligt fränt. Jag kan ordna. Men ja, vi får väl se hur det här funkar när vi faktiskt är ute. Jag tror jag ska ta med mig kolsverktyg och utifall att det fortfarande tar i så får jag väl skruva upp den lite grann till dem. Men jag tror att det är ganska bra faktiskt. Fuck you! Eftersom vi fick köra för en månad sen. Eller jag menar alldeles nyss. Och vi inte ska ut och köra nu igen om en timme. Vad har vi ändrat tills dess? Har du ändrat någonting med din setup? Vi bytte tändspåren. Jag kan byta tändspåren. Ja. Och sen ska jag svetsa fast stoppringen på coilovern. Eller svetsa ihop den så det gick att låsa. Ah. För att annars så... Ja. Det är löst. Ja, det roterar med som du vill. Ja. Och så ska jag bygga om växeln klar. Och se hur det blir för kanske V4. Men om du, jag vet inte, det kan vara till cykringen att det är ledsen. Kan vara. Kör man lugnt då går det finns alla växlar. Men om man gör en bantajväxling då... Nej, det finns inte 4. Det är det första för mycket. Ja, jag tänkte precis säga, jag känner igen det problemet. Vad tror vi om idag då?
Ja, vi får ju hoppas på det bästa, om det inte kokar sönder. För det är bra varmt idag. Det är bra jävla varmt idag. Förväntas ju, det gick ju så bra förra gången så jag förväntar mig inget större problem. Nej, inte jag heller. Faktiskt. Det enda problem jag kan ha det är att kvarstå att jag inte får i fyra, men fortfarande han orkar ju på tre av utan problem, det är bara att han varvar ur. Ja, precis. Så att man får väl... Kan ju inte åka manje med rakan då. Nej, man får anpassa sig lite grann. Ja, men det kan ju vara bra att kyla motorn lite grann i alla fall. Jo, det kan det ju faktiskt vara. Det är inte jättedum i det. Nej, det är som sagt, det är lite varmt. Ja, och sen vet jag, det var ganska få idag. Så ja, många... 5-6 bilar, så det blir väl 5 stycken. Ja, vilket, det var inte jättemånga förra gången heller, men... Nej, men det var faktiskt fler. Ja. Och då tyckte vi ändå att det var lite förra gången. Ja, precis. Jag fattar inte att det är inte folk som... Nej, jag vet inte. Att det är mer populärt. Det, är liksom, det måste ju vara det att det är så folk... jävla billigt nu också, så det är liksom... Det är ju pissbilligt. Ja, det är ju... Vi kommer inte få det billigare. Nej. Förmodligen, så jag förstår inte riktigt vad... Det sitter ju inte det i alla fall. Nej, men det är ju förmodligen folk har ju skaffat nya projektbilar under vintern och så inte hunnit klart för det. Ja, kanske. Ja, det stämmer med corona så det blir svårt att få in alla slantar som behövs för att det är inte så jävla gratis att bygga. Nej, det är inte. Ja, nej, vi är bara... Ja, vi lastar väl upp och hoppas på det bästa. Ja. Kan inte mena gå till helvete. Det gick så bra förra gången så jag förväntar mig inget större problem. Nej. Funka. Tvåan var svår att få i. Men funka. Fyran. Funka. Femman. Funka. Trean. Allvarligt. Ja, ett varv, både du och Jocke. Jag fick inte ens göra en sladd! Nej. Jag fick med det på film. Ja, men vad bra! Han är också tillbaka tidigt. Ja, han börjar misstända på en gång. Samma ställe som du då, så. Men det går bra. Inte för mycket heller. Nej, jag hörde det. Han rasar trea. Nej. Samma ställe som din börjar misstända. Det var det här. Ska vi packa och få en kabel till? Nej. Har du en filt? En filt? Ja. Nej. Åh. Jag är så deprimerad att jag behöver en filt. Jag kan komma in så kan vi komma. Trean ser numera ut så här. Fint. Totalt rensad. Inte en tand kvar. Och på tal om tänder så... Här är de. Kolla. Nämen. Vem hade kunnat ana att lådan som alla sa ska ju rasade. Det här är ju dessutom andra lådan vi har rasat. Så det är en jäkla tur att jag satt dit den exakt likadan igen.